dags för matchen mot AIK på bortaplan den här gången. Hur tänker du på den matchen? Ja, en spännande match för den första och viktig match får vi säga. De ligger ju efter oss i tabellen, så att det ska vi se till att de fortsätter vara också efter matchen. Så att det blir en speciell match med mycket publik och ett tryck där uppe som vi måste kunna hantera. Så att, men jag tycker det ser bra ut. Vi gjorde en bra träning här idag, så att vi bygger vidare för mig. Jag tror många är intresserade av hur vet du läget är med dig. Kan du vara med eller inte? Ja, det hoppas jag. Genomförde första träningen efter min lilla vila eller rehabträning nu idag. Det kändes faktiskt så bra, så jag hoppas att det ska fortsätta och utvecklas så att jag kan vara med. Hur tänker du inför matchen annars? Har du läst på något om laget eller? Ja, lagen kan man nog ganska bra allihop nästan. Jag tror det blir en viktig match där AIK kommer att känna sig väldigt pressade. Och det kommer vi förhoppningsvis dra nytta av och försöka sätta våran prägel på matchen. Det kommer säkert se ut ungefär som vi gjort innan. Att AIK kommer vi säkert tillåta ganska mycket boll, men det kommer en massa omställningar. Ja, AIK har dumpat biljettpriserna, så de kommer väl att ha ett massivt publikövertag tror jag. Hur mycket betyder publiken? Ja, det är klart att den betyder lite, men samtidigt så så är det kul med en inramning som det brukar bli när mycket folk på Råsunda. Så tror jag att publiken för AIKs del kan också bli en belastning för dem. Det var väl 15 000 sålda nu tror jag. Så att vi vill göra att de ska gå hem besvikna och få publiken emot sig. Så att det är där vi får försöka vända på det. Ju mer de buar, ju mer energi får vi. Så att det är där vi siktar på. Ja, vi är väldigt laddade och fokuserade för den matchen. Det blir ju säkert mycket folk där uppe och på nationalstadion. Vi ska göra vårt alldeles yttersta vi kan. De här två matcherna som är kvar plus svenska klubben. Så det, vi är i bra form, pigga ben och inga skador förutom Jangholm här. Så vi har inget att vara rädda för. Jag såg att Bosse var med idag. Hur mycket betyder det för dig att vara någon som är bredvid dig? Han har jättemycket erfarenhet och han har inte varit uppe på som... Det var väl andra träningarna har varit uppe här under den här månaden. Här, så. Idag fick han in och grotta lite i fasta situationer och vi måste nyttja han tycker jag, den erfarenheten han har, att så mycket som möjligt. Sen är det ett jäkla bra stöd, vi pratar så på telefon dagligen och han ser ju våra matcher och har ju sett de flesta matcherna live också och varit med innan matchen. Och, så han är en stor trygghet, det är en bra människa och det tycker jag är jättebra. Alla spelare vet ju vad han har för meriter som tränare och sen kommer ut här på fältet och domdera lite och tycka till. Det är klart att man får, det blir lite extra koncentration och respekt med sig sådär och sen en ny röst också. Så att, det betyder mycket i alla fall idag tycker jag. Vi hade bra tempo och bra fart. Han går in och petar lite små detaljer gör han. Idag jobbar vi lite extra med fasta situationer med hörnor och frisparkar. Så att, det är klart att han har en del i allting. Samtidigt så är det ju Andreas och Janne som har det mer spelmässiga, det stora högre utan ansvaret. Men allt är bra med en extra resurs där nu som kan komma in med lite tips och idéer. Hur trivs du på Kopparvallen då? Har du fått för intryck av spelarna och klubben? Nej, det är jättefina killar och bra ledare och det här ideella som finns kvar tycker jag på ett visst sätt. Det finns i huset. Så det är jättefint allting.